Ja, vi rullar. Vi ska laga veganskt idag. Och det har ni nog inte sett mig göra så jättemycket förut. Fun fact, så har jag varit vegan en kort period i mitt liv. Men då tänkte jag, vad ska vi göra för veganskt? Och vem ska vi ha med? Vem är liksom den trendigaste, coolaste, roligaste veganen jag vet? Jo, men det är ju bara Jessica. Välkommen in! Men alltså, säger du köttfärssås eller säger du... Ja. Färssås. Att man serverar allt liksom lite på plats och att man får komma och plocka lite. Alltså då hade sett på olika ställen utomhus. Ja. Välkommen. Sluta. Vilken fin presentation. Tycker du det? Men du vet vad? Nej. Man får inte säga att man har varit vegan om man inte är det längre. För då var man aldrig vegan. Va? Jag driver inte. Men det är många veganer som tycker bara... att... Nej, men det är många veganer som inte tycker att man... Förtjänar att säga det. Om man har slutat vara det, för då var man aldrig det. För att typ vegan är något mycket mer än att man bara äter, inte äter animaliska produkter. Kommer jag bli cancelad nu? Nu är du cancelad, rakt av. Men kul att du har varit det. Bra stämning nu. Ja, nu. Vi ska göra... Jag har inte varit vegan. Jag har inte varit vegan. Jag åt mycket vegansk mat ett tag, men min mage... Varför har jag gjort en dålig stämning här nu? Nej. Vi ska i alla fall idag laga... man bara, vet du vad chicken buffalo wings är? Aldrig hört. Vi ska göra veganska sådana. Vi ska göra cauliflower wings. Gott! Med lite asiatisk touch. Jag gillar mycket asiatisk mat och brukar liksom... Jag gillar att så här, testa lite. Så att egentligen så var det här ett så här mer American recipe. American? Ja, men nu gör vi lite mer Asian. Yes. Och vi ska very göra good. En sås som är... Alltså en asiatisk barbecue-sås. Barbecue-sås? Gud vad gott. Nej, vad men... behöver vi till detta då? Jag frågar inte mig. du, det var det första du skrev till mig. Det var att så här, du bara, bara så du vet så är jag liksom inte bra på att laga mat. Nej, för att det är ju en, alltså, en klassiskt missförstånd när man säger att man är vegan. Så tänker ju folk att man kan laga mat. För att tänker folk är... typ, jag tänker typ tvärtom. Aha, nej, men för att det är så många som är så här, men gud, hur skulle jag kunna bli vegan? Jag vet inte vad jag skulle laga. Men alltså, jag lagar ju typ samma mat som jag åt när jag inte var vegan. Ja, fast nu man bara finns det mycket, ja, det finns så himla mycket alternativ nu. Så det är väldigt lätt att så här, ja, men jag vill ha, säg, kolpudding med mos och gräddsås. Ja. Det är dörligt att göra veganskt. Ja, alltså man det är kan... faktiskt ett jättebra recept på så jag kan ge till dig någon gång om du vill ha. Kan vi göra nästa gång? Kolpudding med asiatisk touch. Vi ska i alla fall ha till såsen. Ska vi ha ketchup och gochujang. Just det. Vi ska ha sojasås. Just det. Vi ska ha maple syrup. Man kanske honung, men du är ju vegan. Oj, då kör vi maple syrup. Alltså, detaljer. Finns ju vissa veganer som äter honung. Ah, ja, ja. Men jag är inte en av dem. Nej, men jag hade inte varit värse. Men jag tänker på det. Jättefint. Vi har sesamolja. Sen så har vi risvinäger. Oj, då så mycket så. Sen så har vi lite sesamfrön och sen ska vi ha vitlök och ingefära. Så har jag ingefära. Föra. Ingefära. Och sen lite smör. Veganskt smör. Wow. Har jag köpt tre. Vet du hur man tröstar en vegan? Så jag. Ingen fara. Ingefära. Ingefära. Det var bra nästan. Så vet du vad du kan få göra? Du kan få börja med att oj, en ingefära. Hacka den. Okej, men vad då ska det hela den här vara i? Nej, men typ halva. I alla fall. Då tar man bort skalet. Hur länge har du varit vegan då? Ja, när man ser det här så hade man kunnat tro en dag. Med tanke på att jag inte vet hur man skalar en ingefära. Men jag har varit vegan i 7 år. Oj, det är ju fan länge. Ja, hur länge var du vegan? Nej, men det var kanske ett år. Tre veckor någonstans. Men jag åt inte vegetariskt på typ. Du åt vegetariskt? Ja, jag åt bara vegetariskt. Jag åt inget kött och så. Ja. På många år. Det var ju så det började för mig också. Ja. Det var en sommar som jag bara började bli lite äcklad av kött. Tänkte så här, jag ska äta vegetariskt tänkte jag. Ja. Bara över sommaren. Och det är bara väldigt typ lätt. Ja, det är väldigt lätt. Alltså det var mycket liksom grilla, typ så här grönsaker. Och typ grönsaker. Så då var det bara att jag slängde på någonting annat. Ja. Liksom. Men det är ju samma så det var till tillbehör. Liksom. Ja, nej, men precis. Så det tyckte jag också var så lätt. Så det var väldigt lätt. Alltså jag är ju ett fan av... era karar. Våra karar. Mina karar. Ja, alla alltså dina karar. Så de är så roliga. Kul. Men du är också jätterolig. Kul att du ville komma hit. Du vill bara hit för att det var kall i entrén. Det var därför du var tidig. Du började komma tidigt så hade inte hunnit gå. Jag blev vegetarian först. Och jag gick ju aldrig tillbaka då efter det. Nej. Utan jag
var vegetarian i ett år sedan. Jag gjorde mycket research. Jag blev jätteinsatt, följde massa veganer. Jag blev nästan lite manisk liksom. Vi ska i med allting. Först smälter vi smöret. Sen går vi i med liksom, vitlöken, ingefäran. Sen i med resten av ingredienserna bara liksom rakt i. Vi ska göra frityrsmet. Ja, gud vad spännande. Mm. Så spänd på den här maten. Jag är mest spänd på att äta den. Ja, men jag tror det kommer bli bra. Yeah, och i frityrsmeten så har vi mjöl, vi har bubbelvatten, bakpulver och sen lite kryddor. Bubbelvatten? Allt. Ja, så kör du bubbelvattnet där i. Det är liksom inte vanligt vatten här. Nej. Hos familjen Jörnvik, det är man. Jajamän. Egentligen så är det typ en tesked, men jag höftar. Oj, okej. Okay. Och så kan du blanda ut. Vi kryddar med paprika och vitlök. Paprikapulver och vitlök. Ungefär en tesked av varje. Är det många som skriver att de testar dina recept? Ja, jättemånga. Kul. Det var lite därför jag körde igång nu igen, för det var så många som sa att jag, nu har jag ätit dina recept lite för mycket, så nu behöver jag nya. Gör du YouTube själv? Jag har en YouTube-kanal, jag har gjort YouTube. Ja. Men jag har en liten paus. Men jag hade tänkt att jag skulle börja igen. Ja, du har ju gjort det väldigt bra, tror jag. Tack. Jag hoppas det. Säger du köttfärssås eller säger du färssås? Jag säger göttfärssås. Nej. Jo. Nej, skoja. Jag säger köttfärssås. Jag var väldigt så, som sagt, manisk vegan i början. Ja. Sen har jag blivit lite mer... Alltså jag bryr mig fortfarande lika mycket... Jag blev ju vegan för djurens skull. Ja. Så att det är klart att jag bryr mig ju lika mycket om djuren. Mm. Men då var jag så här... Oh my god, hade jag råkat få i mig någonting? Alltså att det var liksom värsta grejen. Nu är jag ju mer typ så här, skulle jag få i mig någonting som inte är veganskt? Så förändrar inte det min moraliska... Mina moraliska... Men det känns väl lite sunt, eller? Ja, alltså man orkar inte hålla på så. Så det här ska bli så gott med... Sån här har jag liksom aldrig gjort hemma. Utan bara ätit på... Ja, restaurang har jag nu ätit. Och sen så finns det ju något märke som gör såna. Jaha! Vi har delat upp dem i... Som små wings. Ner i frityrsmeten. Med detta. Och sen drar vi runt. Sen ska vi fritera. Det kom grönt. Vart? Det kom nog grönt ner. Är det från den? Det är småländska, va? Nej, jag är ju från Småland. Hon? Mm. Ah. Oj, glad. Pratar hon småländska då, eller? Vi tänker att hon gör det. Om vi härmar henne, ja hon är då. Ja. Ah. Hur låter det då? Men det kan ju vara så här, nej, men jag är från Gislaved. Är hon från Gislaved? Nej, hennes pojkvän är från Gislaved och hon är från Vetlanda. Så det är liksom så vi tänker att hon pratar. Hon bara... Nej, jag är från Moheda. Nu förstår jag äntligen vad du pratar om, mamma. Jag förstår det äntligen. Vad bra att du kör runt där. Vi ska värma på lite olja så att vi kan börja fritera. Jag älskar att få beröm för att jag kör runt här. Jag ska börja fritera och det gör vi i rapsolja. Och du ska göra en coleslaw så länge. Ja. För det här ska vi ha till coleslaw. Och det tänker jag är väldigt gott. Så du ska få lägga. Det här tycker jag är den bästa veganska början. Ja, älskar den. Den är skitgod. Den smakar exakt som majo tycker jag. Nej, men alltså, jag tycker att den är godare än vanlig majo. Okay. Vi köper den för att den känns fräschare. Ah. Vi ska ha typ 2 matskedar av den och 2 matskedar av vegansk creme fraiche. Mm. Sen ska vi ha lite lime, salt, peppar. Vi kan köra lite salladslök också, om vi känner för det. Mm. Så du ska få göra det. Och jag ska börja frisera. Så att vi kör igång. Hör vi sannoliken. Var kommer din humor ifrån? Min far är göteborgare. Alltså det är så? Ja. Och det är därför du bor här? Nej? Ja, i princip. Får jag ta den här i samma liksom, eller? Vi får det. Okej. Okay. Jag bara... Ja, limezest, limejuice, salladslök. Limezest, limejuice och salladsjuice. Lök. Salladsjuice. Hur mycket zest? Kör hela. Jag tycker den ska vara frisk. Ja, hela. För det här andra blir lite söt salt. Jag så blir det lite frisk. Jag naglar samtidigt här. Med smak av nagel. Lite så. Till detta är det gott med liksom ett klassiskt snack som man får på restaurang som är sharing. Sötbollspommes, skitgott, rätt in i ugnen. Inget konstigare än så. Är det inte gött att bara ha lite så här enkelt idag? Ibland när man liksom gör såna här grejer, typ så här friterar, smet, då är det skönt att liksom göra det lite enkelt för sig själv med att inte ha för krångliga tillbehör. Jag har ju varit livrädd för att det skulle vara någonting för komplicerat vi skulle göra. Ja, så att... men det är det ju inte. Man kan köpa färdigstrimlad kål som man bara slänger i en liksom skål. Man slänger den rätt i. Ja, hur går det med kärlekslivet då? Får man fråga det? Woo! Nej, oj, förlåt. Är det hett? Förlåt mig. Händer det grejer? Nej. Jag är så jäkla dålig på att dejta. Önskar verkligen att jag tyckte det var roligare det här med att typ verkligen gå ut på dejt med... Alltså gå ut på första dejter med folk. Ja, ja. Men det skrämmer ju mig något enormt. Alltså för att... Alltså jag vet inte, det känns som att det bara tar så mycket social energi.
att liksom så, då ska man klä upp sig och gå ut och ta ett glas med en helt okänd människa. Jag och Kalle, vi dejtade för sig en hel del. Men vi gjorde så här konstiga. Då är det mitt Anjas program. Kärleksprogram. Skulle ha salt och peppar, eller vad sa du? Ja, salt och peppar. Det står bakom mig i svart. Och sen så får du känna om du vill ha något mer. Du kan få smaka av den. Mm. Så jag tänker, du kan få sätta din egna touch på den om du vill. Wow. Finns det något som du inte delar med dig av? Är det någonting som man inte vet om dig som du vill här berätta? Oj, jag ska liksom doppa det i så fall här. Jag delar väl med mig av det mesta, men jag delar nog inte med mig så mycket typ av min sorg eller min heartbreak. Eller... Ja, jag förstår. Alltså, man kanske... Du är inte som hon med pojkvänner Rio då? Hon med? Pojkvänner Rio. Nej. Har du sett henne? Ja, ja. Ja. Jag såg det senaste nu med att hon hade fått blommor på Valle Rättans dag. Var de av Rio då? Det var ju inte det. Eller, nej, nej. Eller det, jag vet ju inte vad det slutade med TikTok. Ja, jag undrar hur han ställer sig till det. Jag tror inte han är så taggad på det. Du bara har legat med honom så att det... Jag vet, jag är ihop med honom nu. Så. Ja. Jag har ju ändå typ så här träffat killar och inte berättat det på mina sociala medier. Mm. Men sen jag skaffade podd. Så vill man ju berätta. Där har jag berättat, alltså nu har jag släppt på mycket. Ja. Nu har jag ju börjat släppa på liksom sex grejer och sånt som jag inte trodde att jag skulle göra. Ja, men det är ju väldigt kul. Men man gör det på något vis, för att du är på din livets kompis, eller hur? Exakt. Och då blir det att du sitter och berättar grejer som du sen i efterhand bara, vänta, vad är det jag har lagt ut? Nej men alltså, för att det var ju en gång han drog typ min story om en sexgrej. Ja. Och jag bara, nej men alltså, då hade inte vi pratat om innan att vi skulle börja dela med oss. Var det han utomlands? Nej, det var ju kompisen som träffade någon utomlands. Ja, nej men det här var ju en... Nej men gud, jag kan inte ens berätta det här också. Men vi hade en liten tour utomhus, jag och en kille. Alltså då hade sex på olika ställen utomhus? Ja. Turné. Sommarturné. Men berättar du sånt? Jag berättar ju allt möjligt med. Alltså pratar du om sex öppet liksom? Ja, men jag pratar ju om allt möjligt. Mm. Inte, alltså... Men jag är ändå ganska ofiltrerad. Ja, men visst var det gott? Mm. Mm. Det går på något krämigt till det här. Mm. Är den varm nu? Mm. Det är lite hetta i den. Mm. Jag har inga problem med att det är lite starkt. Varför känns det som att jag känner mig lite mer som Martina? Ja, men jag tycker att hon är lite så, jag älskar hetta. Älskar hetta. Exakt så. Så jädra gott när man får in lite spice i vardagen. Den är ju den bästa. Men den är ju typ, alltså, alla mina karaktärer är ju lite lika. Ja, men på ett sätt. Alltså, Det finns ju en typ en grundkaraktär i alla... Var kommer de ifrån? Har du kommit på dem själv? De kommer från verkligheten. Ja, men de är verkligen från verkligheten. Men servicepersonalen är ju lite mer... Det är ju lite mer Stockholm. Ja. Alltså då är det lite mer... Hur går vi in då? Nej men alltså vi jobbar mycket med att man serverar allt liksom lite på plats och man får komma och plocka lite. Så att det inte blir det här typiska att man får upp allting på en tallrik. Utan man går, man tar en grej i taget. Och så sitter man och snattrar och snaskar lite både och. Snaskar! Vi ska gå ner med såsen på dem här så de blir liksom sticky. Just det. Så om du rör runt lite där så kan jag bara... Ska jag runt med den här? Ja. Då rör jag runt. Vad lätt det var att röra med en liten... Och jag står min tröjåkning så jag står så. Jag bara... Hela outfiten har fallerat här nu. Vi kände lite samma outfit idag. Ja, det alltså tänkte lite lika. Ni är klara, vi ska prova smaka. Jag är väldigt spänd på att se vad du tycker om det här. Ja. Du är liksom vegan, du har ätit mycket sånt här. Ja. Så tycker hon att det är gott, tänker jag att då är det gott. Det här ska man ju äta med händerna. Okej. Okay. Framför typ Super Bowl. Mm. Alltså det där är ju så lätt att göra också. Mm, jättelätt. Så man kan ju tacos på det här också. Gud vad gott. Och så har man liksom lite sån här till. Man har lite majo vid sidan av. Nu kom hunden. Sugen. Ja, du vet man bara... Plocka. Göttar. Och vad skulle du säga på poäng då? Mm, av fem? Mm. Alltså typ fem. Alltså det säger jag faktiskt inte bara. Jag kommer ta två gånger. För man vet redan. Med de orden hörni. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Och kommentera vem ni vill se här i nästa video. Så kanske vi ses igen. Kommentera om ni vill att jag kommer tillbaka. Ja, tack för mig. Ha det gött. Hej.